God morgon internet. Jag tänkte att vi skulle prata lite grann om ni vet, spara och slösa, kasta och behålla. Google har ju uppgiften att ge oss tillgång till all världens information, men de siktar ju på den aktuella relevanta informationen just nu. Det betyder att de kastar bort jättemycket som de indexerar, men det gör inte archive.org eller Internet Archive som den här stiftelsen eller non-profit-organisationen egentligen heter. Vad de gör är att samla på sig all data som finns där ute, och det här är helt enorma mängder. Man pratar om att just nu finns 22 petabyte. En petabyte är alltså 1 miljon gigabyte. Det är fortfarande helt så här. Hur mycket är det då? Ja, någon räknade om att en petabyte, om man har en petabyte videofilm och du sitter och tittar på den filmen och äter pizza under tiden, som motsvarade 52 miljoner ton pizza. Då fattar vi lite grann hur mycket det här är. Jag ska försöka återkomma med en uppgift om hur mycket 22 petabyte är i hinkar bokstavskex också. Men Magnus Bodin måste vakna för att ge oss den uppgiften. I alla fall, det intressanta är kanske inte bara volymerna här, eller att det växer med 4 petabyte data om året, eller att de dessutom lagrar fysiskt material. De har ett gigantiskt lager nu med fysiskt material. Det kommer en shipping container i veckan med nytt material som de sparar och indexerar och digitaliserar och så vidare. Utan det är kanske då vad vi kan hitta här. Och en sak som vi kan hitta är att vi till exempel kan gå till archive.org och så skriver vi in infinit.se, som är namnet på det bolag som jag och min dåvarande hustru drev en gång i tiden. Och då kan man gå hela vägen tillbaka till den 22 december 1996 och hitta vår första hemsida där, den som heter Infinitbladet. Den hade väl förvisso legat upp i 3 år vid det laget, men det är ändå rätt intressant att kunna hitta en hemsida från 1996, så man kan till och med klicka runt i den och så. Man kan också koppla det här till väldigt aktuella händelser, som nyligen nu när det handlade om Supreme Court-nomineringen här med Brett Kavanaugh. Då kan man alltså gå in och hitta hans gamla årsbok från Yale. Den finns där. Där finns också hans superkompis Mark Judge. Hans bok som heter Wasted finns också tillgänglig på Internet Archive. Vi har en Grateful Dead-samling som innehåller 13 119 objekt. Vi har vetenskapliga journaler, 1,8 miljoner vetenskapliga journaler. Vi har den största samlingen i hela världen av tibetansk buddhistisk litteratur. De gjorde nyligen ett jätteryck här när de satsade på att hitta döda länkar på Wikipedia. Alltså ni vet, man får en sån här file not found, en 404, när man klickar på en länk på Wikipedia. Och de fixade alltså 9 miljoner brutna länkar där. De hittade en URL på Wikipedia som inte funkade längre, gick in och tittade i sitt arkiv, hittade en fungerande version av sajten där och uppdaterade automatiskt Wikipedia. 9 miljoner länkar räddade man. Det här är ju ett... Alltså jag tror inte vi riktigt kan greppa vad det här egentligen betyder för mänskligheten. Och om du tycker alltså för vår förmåga att förstå historien och så vidare, men om du tycker att allt det här liksom är för jag vet inte vad man ska säga, för kulturellt och för fint och sådär, då kanske du är mer intresserad av det faktum att det finns 1,1700 arkadspel som man också har arkiverat här, och då har man gjort dem spelbara. Det finns en emulator som heter MAME Emulator, som gör att du kan ta alla de här gamla arkadspelen som du kanske spelade när du var liten. De har man då liksom gjort browserfungerande versioner av, så att du kan spela World Tennis och Bricks och allt vad de heter nu. De kan du spela i din webbläsare. Så man sparar liksom på allt, va. Och det här är en kulturskatt och ett enormt viktigt arbete för vårt arv. Jag tycker bara vi ska liksom... Det är så viktigt att förstå att det här händer på nätet, och att det händer utan att någon då... De är 200 anställda som jobbar med detta, men det är många frivilliga som chippar in. Ja, det är... Fan vad fint internet är. Och detta då, om detta handlar om spara och bevara och liksom ta vara på vårt historiska arv, så ska det då ställas mot det som nyligen hände i Italien, där en domstol alltså nu har i praktiken använt den här EU-lagstiftningen, EU-direktivet som vi brukar kalla för right to be forgotten. Alltså att om det finns
om det finns information i Googles länkar som kan anses vara förnedrande eller förtal och så vidare, så ska man då alltså kunna tvinga Google att plocka ner de här länkarna. Och det är meningen att det här skulle då vara en väldigt, väldigt finmaskig process. Det skulle krävas lite arbete för att liksom få en länk borttagen. Vad en italiensk domstol har gjort nu är att man har rent generellt sagt åt en tidning, och vi får se lite grann volymerna på det, men principen är i alla fall att allting som är äldre än 2 år, det ska bara plockas bort. Så att italienska medier kan alltså tvingas att betrakta sina artiklar som mjölk eller yoghurt med ett bäst före datum över hela linjen. Alltså det ska bara bort efter 2 år. Nu får vi se lite grann var det här landar, men bara den tanken att man tar en EU, och jag pratar ofta om det här med sluttande plan och slippery slope och sådär, och att man tar då en EU-lagstiftning som har ett väldigt specifikt och givet syfte och sen tillämpar den för ett helt annat syfte, det är precis den sortens glidningar som vi måste se upp med. Men vid sidan om juridiken och liksom vid sidan om det legala i det här, så handlar det om någonting mycket, mycket viktigare, och det är hur vi ska betrakta vårt internet. Ska vi betrakta det som Internet Archive gör, att det som har publicerats här, det är liksom en del av the commons. Vi sparar det, arkiverar det för att förstå mer om oss själva och att det finns ett oerhört värde i det. Eller ska vi betrakta internet som en dagstidning som vi slänger i soporna när dagen är slut? Otroligt viktigt att vi klurar på detta. Det här var En sak idag, producerat av mig, Joakim Jardenberg. 5 minuter, lite drygt, vad blev det idag? 7 nästan, om någonting som är riktigt viktigt och som du bör fundera på. Fundera nu på detta. Ses vi imorgon igen.